Så här ser vi ut. Jag har jobbkläderna med mig. Om ni såg i förra vloggen så gick jag ju hem med jobbkläderna på. Så det blir mycket packning. Min rumskamrat gick just ut och bara, det ser ut som att du ska till stranden. Jag bara, ja. Det är nästan 30 grader, det är varmt. Det är New York, pollution, allt det där. Jag vet inte om hon sa det på ett snällt eller skitsamma. Nu ska jag till jobbet. Jag tror jag har med mig allting. Jag har solkräm på mig och allt. Förresten, hej allihopa och välkommen till en ny video på min kanal. En sommardag i New York, jag ska jobba. Det är fredag fan och mitt hår. Hur visst du? Men jag känner mig bekväm. Den här American Apparel jumpsuiten är så jäkla skön. Mina gamla Levi's shorts. Men nu så börjar vi dagen. Tänkte inte vlogga idag, men jag bara tar fram och bara fan vi kör. Vi kör. Så vacker dag. Skönt att leva en dag till känner jag. Härligt att leva alltså. Oj, nu snubblar jag nästan. Jag känner livet i mig. Det ska vara så lite till alltså. Titta fina segelbåten och där ligger de på båten. En dag ska jag ha en båt också. Och alltså helt ärligt, jag behöver ingen sån där stor båt. Alltså en liten roddbåt. Det är fan kul. Vi får se hur det blir i framtiden. Det känns ännu varmare här i Soho. Jag tänker på de där arbetarna. Fan vad varmt det måste vara. Gud. Alla håller på med någonting. Okej. Nu är vi framme. Måste byta om. Hey, good morning. Good morning. My fruit was left in the room. Hej mina älsklingar, jag är på lunchrast. Och som ni såg så har jag kjol på mig. Så min kollega, han är så snäll för han bara, varför har du bara en uniform? Så han fixar så att jag kunde få ta mera. Så jag kunde tagit jeans, men jag valde att ta den här kjolen. Och det är så ovant alltså. Men ja, det är liksom något jag aldrig skulle köpt. Så jag bara, fan jag testar att ta en kjol. Så jag blir så varm och lätt och så. Men ja, det är ovant. Jag ska visa vad jag käkar. Så det här är min mat, så här, köttfärs, valnötter, makaroner, ärtor i någon vitlök, tomatsås. Mm. Så jag ska äta resten på kontoret, så jag måste ha något att dricka. Men ni får gärna säga vad ni tycker om kjolen. Jag vet inte, jag kanske skulle tagit jeans faktiskt. Vi testar någonting nytt. Det är så varmt och jag vet inte om jag är bekväm med den här kjolen eller inte. Jag
Exactly. Käka lite mera frukt. Gud, mina blåmärken. Och såklart måste jag göra så här med skorna. Det regnar och jag fick ett paraply från jobbet som jag lånar. Tack och lov. Tack och lov. Men nu ska jag hem, jag jobbar över en timme. Vilket betyder extra betalt. Woohoo! Men nu ska jag hem. Nå, det har gått bra idag. Alltså, jag älskar dem jag jobbar med. De är så jävla gulliga och snälla. Och stora förändringar på väg överlag. Men det går fan åt bra håll alltså. Det ska bli spännande, spännande alltihop. Men jobbet går bra. Ett regnigt New York. Herregud. Jag lämnade flipfloppen på jobbet och tog sneakers. Jag ska jobba imorgon på lördag, så jag är tillbaks. Får ni lite så här gå med mig tår eller vad man säger. Här är tunnelbanan. Det är fredag kväll och tack vare spöregnet så är det helt tomt här, för det skulle varit smockat med folk som sitter här vid vattnet med den här utsikten. Det är så här trappor. Men tack vare regnet så ligger det här. Så skönt. Åh gud, vilka söta ankor, kolla! Kolla så fina! Hej sötnos! Den bästa tiden är direkt efter att det har regnat, för luften är så frisk och det luktar så gott. Ja, jag älskar det. Så det är så här grå moln just nu, alltså det där är mitt väder. Typ det som folk hatar. Så, låt mig... Det här är efterrätt. Ni missade min middag. Alltså gud vad gulligt det här ser ut. Min gamla croissant, jag tog ju med... Om ni såg tidigare vloggen med frukostmötet så tog jag hem en. Det här är efterrätt som sagt. Jag har duschat och ätit matrester. Och nu ska jag äta det här. Alltså, finns det något godare än det här? Jag upptäckte just att jag har värsta blåmärket här. Herregud, jag vet inte hur jag fått det. Bakom... benet. Jag ska hålla den under uppkik, eller utkik eller vad man säger. Hoppas det inte är någonting. Fan där, alltså vad har jag gjort? Jag är, åh gud. Gud förlåt, alltså jag är trött.
Jag har inte varit ledig mer än en dag i taget nu, men söndag och måndag är jag ledig, så det är jäkligt skönt. 2 dagar på raken. Det har varit länge sedan jag var ledig så. Så jag tänkte att jag kör en frågestund då. Så om ni har flera frågor kan ni bara ställa dem i kommentarsfältet. Ah, vad är mitt öga? Jag har inte glömt bort de andra frågorna ni ställt, så jag kommer svara på dem också såklart. Men jag är för trött för att göra det nu. Jag ska borsta tänderna och lägga mig i sängen. En ny dusch. Jag har inte tvättat håret dock, men jag orkar inte. Jag får göra det på måndag. Men nu ska jag sova. Kolla på videor och bara njuta. Puss och kram. Vi ses i nästa video förhoppningsvis. Hej då. Jag har inte rört mig i fläcken. Och hur mycket är klockan? Nästan 11. Alltså jag bara undrar, hur fan hinner man med allt? Alltså jag läste mina meddelanden och så från mina nära och kära hemma i Sverige, och jag hinner inte med att svara och så. Det är så mycket med jobbet och allt. Lite frustrerande. Jag bara tänkte på det. Man hinner inte med allt. Hoppas att allt går bra med jobbet och så. Det är mycket. Och samtidigt försöker man hålla sina relationer och värna om dem och så. Men ja, det är mycket. Så mycket vi gör och så lite tid. Sen är ni också ibland att saker och ting inte räcker till. Och ni hinner inte med det ni vill. Och jag ska sluta och tänka. Jag måste gå och borsta tänderna. Godnatt.